Så annars får ni effekten att det blir så, den här hänger och dinglar. Så från början så är båda två och så stopp. Lite grann som för att få fart på den så här ibland. Precis som jag slår det. För det här blir en helt annan rörelse, så det blir bara det här. Så. Fast utan att göra för mycket så. Så när vi kommer fram så är vi här. Okej, prova det. Så kan han träna. Och så glömmer jag den helt. Men egentligen så är det ju så att när jag står så här, då kan jag slå med den handen eller med den handen. Det är ingen skillnad. Så attacken är rakt framifrån. Sen beror det på avståndet. Så det finns inte den är död och den här du är beredd på den här. Utan bort. Och så. Fast nu då naturligtvis gör jag så. Så träningen för partner där stannar precis på, men inte så att säga studsar. Utan från det här läget så stannar han. Så när jag känner här då är det stopp. Och när han känner så är det stopp. Så precis hitta det läget. Så det är båda två. Och det är inte bara jag som tränar. Så det är lättast också det blir så att om jag slår det. Att jag slår och så fortsätter allting annat än det här. Så när jag slår på trät. Då alltså säga, om han har skarpt svärd, då stannar jag precis innan. Så att det inte skär igenom. Så att jag kan göra nästa rörelse då. Så härifrån, så hugg fullt och sen. Så det är det som är mer ute efter, än att jag liksom bara slår på det här. Det kan vi göra på trä och vi kan göra på armarna. Men på skarpt svärd så. Så tänk vapen. Skarpa vapen. Så precis, båda två hittar det läget. Okej? Okej? Träna på att ta den rörelsen som kommer och så vinkla ner den. Så bara se rörelsen som kommer och så vinkla ner den. Och bara se den som kommer och sen fortsätta. Förstår du? Skillnaden är att inte stoppa den. Utan träna på att det kommer någonting uppifrån. Ni bara leder ner det. Eller här. Så leder ni ner det här. Så antingen på den sidan eller på den sidan. Bara träna på det. Det här är klockan. När rörelsen kommer neråt så då går han fram och så kommer han ner på smidigt sätt. Så ja, precis. Träna på att flytta ner den rörelsen som kommer. Han får slå, men han får slå här. Där han vill. Eftersom jag inte är där längre så spelar det ingen roll. Men om jag går för tidigt, då börjar han slå efter mig. Börjar jag för sent, då fastnar han. Och så blir det lätt att man knycker. Så bara skapa en bra rörelse hos partnern. Och kroppen fortsätter. Så på samma sätt som egentligen då i Kyora. Först rör sig den här delen. Och sen så rör sig den här delen. Och då rör sig kroppen. Så nu i Rimenagen. Först rör sig den delen. Och rör sig den här delen. Och så kommer den. Så det är samma princip. Okej? Sätt och kasta. Det tar hennes plats. Så då försvinner de. Så det är inte så mycket att armen kastar. Det är väldigt obehagligt att bli kastad av någon här uppe. Så jag håller fast den och så flyttar. Därför den positionen. Så så armen härifrån leder och så leder den runt. Så ni ser från det. Och så ut.
även om det är långsamt så slå ordentligt. Det är väldigt lätt att när vi gör långsamt så börjar vi göra något annat. Så precis. Så precis. Ibland är det svåraste att träna långsamt och inte då sätta med på dig. Men slå snabbt, då blir det så blir det lättare. Slå långsamt, då börjar vi göra så här. Då tappar vi rytmen. Så även slå långsamt innebär så är samma rytm. Så. Där kroppen själv, då måste mitt bakre ben sitta i. Därför att om inte det är det, då får jag in kraft till förflyttning. Så bara kliver. Så. Härifrån och så. Och sen flyttar det. De här, så bakre benet och så flyttar det någon annanstans. Så är det klart. Men känna att ni får kraft ifrån det. Och sen tar vi in igen. Så. Så ett steg tillbaka och så börjar jag med det. Så från det här läget. Så att det blir... Det är lätt att fötterna börjar röra sig lite grann emellan. Så bara... Där börjar jag. Härifrån ett. Så att jag kan flytta in. Så kan jag röra där. Så att det inte blir fram. Och så börjar jag flytta. Så jag flyttar, ta sats med det här. Och så flyttar jag här. För då kan jag inte röra det här sedan. Så när han kommer här. Så kast. Och så rör jag det. Och så är jag klar att röra det. Rör det. Så är jag klar att röra det här. För det, med fötterna. Det här är, för det är så lätt att fötterna. Se de gör lite grann som de vill. Så för maxkraft i kastet så vill jag ha den här delen flyttas från den här benen. Så vill jag snabbt därifrån. Och så vill jag vara klar att agera med den andra.